Yes, Team ESR Sweden hade klarat av Donington och nu var det dags att åka till Belgien. Vi åkte till Spa-Francorchamps och Bikers Classic. En nätt liten tur på 120 mil. Olsson kom, plocka upp mig med Saben. Right, vänner. Live-rapport. Vi är på väg in mot bandepån på Spa-Francorchamps här. Fram till 1971 så körde de här. Jackie Stewart, Ronny, Pedro Rodriguez. Här! Här! Vi snackar precis här! Gick jävligt fort. Nu ska vi in och besiktiga moppen. Vi ska göra så att det blir bra. Hitta vår lilla depåbox. Och känns fint det här. Det kommer inte att regna på hela helgen, säger väderleksrapporten, vilket ju är bra. För det är inte något jag ser fram emot att köra i högfartskurvor på mönstrade halvlandsvägsdäck. Men! Fina grejer! Här har de kört! I många år! Det här är fint, mina vänner. Det här är fint. Vi hörs sen. Ja, det är ju ingen vanlig bana det här. Och Rouge, va? Bara det. Världens kanske mest kända kurva. Och här skulle vi köra. Och vem dök upp där samtidigt om inte Bosse Granat? Jag var naturligtvis snabbt framme där och gav honom lite goda råd. Och då tappade han glasögon av skratt. Jag förstår inget. Macke Granstedt var där också. Fikade. Fräcka hojar var det gott om med. Ganska stor tillställning var ju det här nämligen. Närmare 30 000 åskådare och ett jädra pådrag. Rock'n'roll och kolla. Så det här är ju balla bikar. Så coolt som man önskar att, tänk om man har gjort dem själv. Vad nöjd man har varit. Tuffa kläder sålde de också. Clay Regazzoni, det är ju ett namn som pockar på. Och coola hojar. Passet avklarat för Mange Moss och andra passet för teamet. Thomas har varit ute, jag har varit ute. Vi har fortfarande på hjulen. Biken går, drar starkt så vi har 230 och varvstopp i änden på rakan. Vi måste på något vis hitta på något där. Nu är Jan ute. Han är kanske långt där borta om ni ser uppe i horisonten där. Änden på Camel Strait. Kanske har 230 där och 235 och bromsar hårt. Vi är på Spa-Francorchamps. Allt är toppen. I eftermiddag går andra kvalet. Säger vi. Tudelu. Ja, nöjda och glada var vi. Kunde det möjligtvis vara den snabba tvålen med Swiss Happy Herbs? Nej, inte vet jag. Jan Greven och Thomas Grandell pokulerade och övervägde och snackade spårval. Men varför inte hänga med på ett varv runt på en gammal klassik Kawasaki. Häng med!
med en löjligt cool hoj, regalskeppet Vasa. Stor och snygg. Men plötsligt så fick den lite ont i magen. Ja. Då är det inte lika positivt längre. Nu har vi då en ny rapport från ISR Sweden. Och nu är det då ett vevaxelbrott vi har att rapportera. Så nu står vi och jobbar för fullt med att byta motor. Vilket ju inte ingick riktigt i planen. Vi skulle sitta vid poolen nu och ha det gott. Men det blir inte riktigt alltid som man tänkt sig. Men om ett par timmar så är det kval nummer 2. Då hoppas vi att vi är på banan igen. Hej Swayze ifrån ISR Sweden. Righto, for our international viewers, we have a report here from Spa-Francorchamps, Bikers Classics, and Team ISR Sweden. We're here doing the Classic Endurance. We're good so far. We've occurred some minor problems in our first stint. The crankshaft broke. In the second stint, the ignition gave up. And now in the third qualifying, the bike is probably running a bit rich, but we're getting down in the lap times and feeling confident of the future. Right now we've done, like I said, 2 qualifyings. John Greven is getting prepared to do the third, and we are doing that at 8 o'clock tonight. Over and out from Spa-Francorchamps and the Bike of Classics. See you later, fellas. Facile à coiffer. Oui, facile, un coiffeur très vite. Voilà. Okay. Très vite. I race motorbikes here, and I want to win. I want to win. You will make gagner, win. Il veut gagner. Okay. Voilà. Très vite. Facile de coiffure. Okay. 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 You do. Switzerland. No, oh, Sweden. For crying out loud. That is very important because Sweden will play Switzerland in the World Cup football, yeah, really, which is yeah. makes a big yeah, difference. Sure. Yeah, it's a very big difference, yeah. And the wife is beautiful in your country. Of course they are. Yeah, yeah. And the men. Hello. And we kicked out Germany from the World Cup. That is not. And Italy, and Holland. Yeah. So we're good in football. Yeah, very good. And nice. after this haircut, we will also be good in bike racing. Oh, sorry. Il y a du Suède. Yeah, Suède, not Suisse. No, Suède. Yeah. Suède. Yeah, yeah. The girl, she's beautiful. And the men are beautiful. The blonde hairs like this. And men with blonde hair. Long yeah. Short. Men with long legs. Yeah. She's short. Yeah. But she's sure. I'm sure she likes blonde men yeah. with long legs. Yeah. Okay. Oh. Say hello to the audience. Yeah. Vi sitter ju nu då alltså mitt i banan. Spa-Francorchamps, mitt i depån. Här är det liksom lite coolt nu. Det är massa hojar och grejer uppställda överallt här. Och man kan blänga på coola bikar. Jag ska visa er lite sen här. Men framförallt så kan man ju också då få sig en fast haircut. Ni förstår. Oj. Hon har fria händer. Aja, vidde. Oj. Oj. Here comes the machine that says bing. Oh my god. You're looking good. It's looking good. Yes. Fast. Très vite. Are you from here?
Stablo, Malmedy. Are you from here? Me? Yeah. Liège. Liège, right. Looking good? Oh, hello, hello, hello. Give me the truth now. You're looking great, man. Yeah, thank you. Sorry? Very good. Very sporty. Ah, sweet. Good. Good. Last time, my daughter, she's 13 years old, she gave me a haircut. Not as good. but we had great fun. So good? Looking. Yeah, sure thing. Très vite. Très rapide. Parfait. Parfait. Yes, sir. Ha, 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 ha. Oh, what's happening? Thank you. Thank you. Cheers. Very good. Come, come, all the three of us here. Come here. We have to look into the camera and say that was very good, wasn't it? Very good. Yeah. Thank you so much. Thank you. Snygg. Snabb. Oj, oj, oj. Och det var ju inte bara mossen som var snygg och snabb. Janne, han var riktigt snygg han också. Så pass snygg. Så han blev faktiskt intervjuad av den lokala radiostationen. Och han trivdes. Sen började dra ihop sig till start. Magnus Mossberg skulle ta första stinten på första heatet. 2 timmars körning. Nej då, jag var inte alls nervös. Springa och snuppla på spa har man ju gjort förr. Va? Eller hur? Hello, you've got an answer. It's good to know the rest right now. Are you ambitious? SBS, the power to stop you. Report from Team ISR Sweden. I have done the first stint. I was, I think, somewhere between around the 20th place. Bike goes pretty good. Doesn't really take off when you accelerate, but it's still running. Jan is now out doing the second stint. He's gone up to 15th place, which is good. Which is good. And we're standing here waiting. We are sort of halfway through the first half race, and yeah, Thomas is standing there waiting. In another 10 minutes he's going out there. So over and out, we're still running at Team ISR Sweden. Stick Thomas! Hey! Jesus! Hey! Fan, vi är nya! Va? Vi är nya. Är vi nya? Ja, det är vi i klassen. Vi är 14 totalt. Ganska bra. Ja. Ja, det är för jävla bra. Bettan! Ja, det gjorde du bra, Thomas.
Whoa! Sorry, mate. Fucking hell. Good done. Great. Well done. Good on you, mate. Good. Yes. Yes. We're good. We're good. Charmiga Belgien. Nu ska Olsson leta rätt på den här charmiga lilla bageriet som var hittat igår. Undrar hur det går. Är du på rätt väg? Jajamän. Går det bra alltså? Jajamän. Man kan lita på Olsson alltså. I trängda lägen då kastar man in en. Och där med små barnen här. De verkar. Söndag morgon. Han såg farlig ut. Men han såg nästan. Titta vad fint det är här. Korsvirkeshus och allt möjligt. Säga vad med min Belgien, men småbyar levererar dem. Oj, oj, oj. Nu stopp. Du får inte svänga höger. Nej. Höger. Där ska vi stanna. Jaha. Ja. Oj, där kommer en liten bil. Den ska in här. Nej, det är enkelriktat här. Hej, hej. Vi syns imorgon. Toodaloo. Här kommer en till. Stopp och belägg för helvete. Klart höger. Yes. Nu klarar du den här, det är inte dåligt. Titta här. Kolla, så mycket godsaker i Belgien. Ja. Vilken frukost ska man ta? Det är så mycket svåra val. Så mycket svåra val. Och var det inte frukostval så var det spårval. Jan förklarade. Peter Lindén förklarade. Och någon bara bleknade. Eller var det kanske att han såg ljuset och allt blev klart? En sak är klar. Snygga underkläder hade han i alla fall. Och hojen, den var snygg. Folk jämförde den med Silver Dream Racer i en klassisk film. Sen började det dra ihop sig för Heat 2. Och folk mekade och snackade och teamet varmkörde. Alltså så är att den här har ju en ISR-kavan. Den gick ju VM i Endurance 1982. Kom tyvärr aldrig i mål på grund av alla möjliga orsaker. Och det är lite roligt att teamchefen då, Janne Lek, han dök upp för att önska oss lycka till. Och inte nog med det, Peters evenemang ordnade en gruppresa. Så en hel drös med goa svennar var där för att heja på. Mange fick koka kaffe hela tiden. Sen började då dra ihop sig igen inför andra heatet. Den här gången var det Jans tur att ta första steget. Alltså genomfört. ISR-kavan har för första gången i världshistorien genomfört ett endurance-tävling. Hur är Kjellevats, Peppe Sjöström och ni som aldrig kom i mål, Janne Lind, man, nu har vi kommit i mål. Det är ganska bra. Lite struligt med lite elkablar som inte riktigt hänger ihop, så vi
tappade några varv där på dagens race, men vi körde fint. Jan körde fort som fan idag och Thomas körde fort som tusan idag och jag körde ganska fort idag med. Vi körde fort allihop faktiskt. Och har ju hört, det var ganska trevligt. Så nu är det då klockan 4:15 från Skåne-Francorchamps. Vi ska nu packa och åka hem. Det är inte riktigt klart vad vi blev. Det är ju sammanlagt resultat av två tävlingar, men rätt nöjda efter väldigt mycket kroppen. Mina avslagna V-axlar, hur ofta händer det i själva verket? Men, fina grejer, over and out. Boys, vi är i mål. Det var ganska bra, eller hur? Ja, va? Volymen, ja, eller hur? Visst var det ganska bra, ja. Aren't we good, look good looking? I guess. Yeah, we're filming. Yeah. Yeah, but that's cool. But if you insist, you can take a photo. I mål. Alla var glada. Thomas, Magnus, Jan, förarna. Och första mekanikern, Lasse Glad. Himla kul. Lyckliga på spa från Korsson. Ja, då sitter vi här och där Grevens Racing Adventures bjuder på korv. Då är det ingen vanlig racingatmosfär i det hela, utan vi väljer att ställa oss i utgången på Lasors där alla kommer på tvåan och trycker på så mycket de orkar. Decibel på den här banan är fritt. Det är inte utan att det märks. Bila grejer, vi fan. Det är ballt. Vänna med. Undrar vad ska jag använda den till? Ja, precis. Ska du sitta på min vägg? Nu mår jag väl. De är tjocka ändå. Det är frasierat bra. Det är grejer. Ja, den är blauer. Den var gratis. Så att, De var bra. Det är lite annorlunda med en... Det var till lokalen, så när det är ett kort till ner till bastun ska du sitta ett också. Bastun. Jag måste ha något upphetsande i bastun när jag sitter där nere. Och ganska bra det också, du. Ser ganska fräsig ut också. Ser ut att gå ganska fort. Och se, var hamnade den autografen? Ja, ovanpå Guy Martins och under Ronny Petersson. Fint sällskap. Resultatet, ja, vi kom 10 av 28 i klassen. Och det hade naturligtvis blivit lätt ett par placeringar bättre om vi inte hade stått still några varv. Hade vi sen haft den riktiga motorn med sånt jävla tryck i. Ja, pallplats inom räckhåll. Skapar funderingar för framtiden.